Kristina. Välkommen till Över Glas, den svenska ölkanalen. Den här har också blivit stående. Det är en Rådanäs Bourbon Mash Beer. Alla tiders öl, det vet vi. Jag har läst många Rådanäs här. Det är ju såklart... såklart grejer som man skickar här. Ursäkta, jag är lite dum i huvudet. Ska vi läsa det där? Nej. Alltså, jag gör det. Jag läser den här skiten. Skiten. Med tunga subventioner på majs svämmar USA vid 70-talets början över på detta spannmål. Med extremt låga priser tar de stora bryggerierna tillfället akt att öka sina intäkter genom att blanda ut sin mest med just majs. Till skada för kvaliteten menar de flesta. Det menar egentligen vi med. En amerikansk klassiker är dock alltid innehållit majs är bourbon. Vi på Rådanäs gillar bourbon och har använt denna dryck som inspiration till detta öl. En lättdrucken tungviktare med lätt sötma och toner av ekfat. Att det är öl vi sysslar med markerar vi genom att lägga på en lätt beska på skapelsen. Spännande, jag har druckit någon sån här stil förut. Jag tror det så att jag har druckit den här förut. Men jag har den inte incheckad, så vi kör ett nytt avsnitt helt enkelt. Nytt, jag har inte gjort något avsnitt eftersom jag inte har den incheckad. Då, så att, men den känns otroligt bekant. Oj, dåligt med skum. Få bubblor, ganska mörk. Eller väldigt mörk till och med. Och vad sa vi? 6,7% typ, va? Rådanäs Bourbon Mash klassificeras som strong ale om man kollar på en del klassificeringssidor. 6,7% 29,90 kostar den på bolaget, ett IBU på 20. Maltingsmak med viss sötma, inslag av fat, torkad frukt, vaniljfudge, pomerans, sidapslimpa och halm. Det låter ju spretigt. Vi doftar då. Det spontana är ju väldigt dåligt med bubblor. Det luktar sött och det luktar fat. Ja, verkligen. Hade jag inte vetat bättre hade jag sagt att... ja, nu ser den ju tunn ut, men annars hade jag varit blindtest på doften. Då hade jag sagt att det här är någon form av barley wine. Typ så. Nästan lite röda bär. What the fuck? Ja, vi testar. Hej. Ja, vad tycker du om det där? Speciellt. Mora, du får vänta. Du var ute för 7 minuter sedan. Oj, vad fan ska man säga nu? Speciellt annorlunda sötma. Någon form av bärighet och fat. Tonen kommer igenom. Nästan spritigt i efterklangen. Den är inte stark, eller 6,7, men inte stark. Mora, vänta! Fan! Bra, duktig tjej. Tack. Ja, vänta här. Ja, du är duktig. Du kan vänta 2 minuter. Så nog är det. Du var ute för 10 minuter sedan. Det är inte så synd om det. Viss sötma, ja, den är söt. Inslag av fat, ja, det stämmer. Torkad frukt, ja, det stämmer. Vaniljfudge, kanske att ta i, men lite åt det hållet köper jag. Pomerans, den kommer bort lite bland det söta. Sirapslimpa, ja, för den söta tonen finns absolut. Halm, det kommer bort, det söta tar över. Jag har svårt och pinpointa den här riktigt om jag ska vara ärlig. Antalsnittet ligger på 3.23, Rapier på 3.03, 36 overall, 52 i stil. Har de inte haft majs i och gjort den på riktigt då alltså, eller? Jo, så är det. De har haft majs också. Vad har de fått fram alla de här tonerna ifrån då? Majs blir bourbon. Och lite av den tonen kommer ju, men... det kan inte bara vara majs som trollar fram de här smakerna. Kan det? Jag vet inte. Jag fuskbrygger ju lite själv hemma. Jag har aldrig provat med majs. Så
alltså den smakar ju starkt. Hade jag fått den här så bara det här glaset, en tasting, jag hade sagt att den här legat på 9% kanske. Och med att den har legat på någon form av fat. Men är den jättegod eller blir det så att man konstig eller är det för att jag vet det? Ja, här har jag jättesvårt. Här har jag jättesvårt. Ja, ni får ursäkta att jag suger på det här. Det är en annorlunda ton. Den är ovanlig. Nej, jag har ju beskrivit och sagt vad jag tycker. Då är det ju frågan om, alltså, tycker jag den är bra eller tycker jag den är dålig? Och vad är det som är bra, vad är det som är dåligt? Och vad är stil korrekt och vad är fel? Och vad är off? Vad är... Jag vet fan inte. Här blir jag lite så perplex. Det ska jag vara ärlig och säga. Alltså upplevelse. Så säg det då. Och så har vi 30 spänn. För 30 spänn får ni en smaksensation som jag inte kan pinpointa rakt av. 30 spänn, det är väl värt att testa en sån sak. Titta den där jävla över ett glas. Inte ens han fattar sig på den här. Vad ska jag tycka? Ja. Ja, vad fan, köp den här och hit me, säg vad ni tycker. Jag behöver veta, jag behöver få input. Okej, jag har sagt vad jag känner. Ska jag sätta ett korrekt betyg då? De säger Bourbon Mash, Untappd klassificerade som en strong ale, 6,7, är det en strong ale? Oklart. Men jag måste gilla den. Du har alla de här smakerna, den kostar 30 spänn, den är konstig, jag vet inte vad jag ska säga, men du har de här smakerna som att det vore liksom en 8% tjusmisk lagrad grej. Det hade varit en ale. Nu hör jag en bil. 8% ale som hade legat på sherryfat. Ja, absolut. Då hade jag fattat det. Nu är det liksom en vanlig jord med majs som blir konstig. Jag tänker gå ifrån det här snittet på 3,24. Jag är uppe på en 4 helt enkelt. Jag får vara så och kliva utanför vad de säger. Utan jag tycker att det här är en stark upplevelse och en trevlig upplevelse. Och... jag tycker att ni ska köpa den och prova. Och sen fan berättar ni vad ni tycker. 30 spänn, det är väl värt ett experiment liksom. Köp den för fan. Jag har svårt. Men där är hon i min åsikt. En 4. Supertrevlig. Varför fick den här för det här stå i kylen? Ja, ha det bra. Tja. Förresten. Den här är typ iskall. Den hade nog... det blir nog en annan upplevelse. Jag ska dricka den här sakta. Det blir nog en annan upplevelse. Det blir lite varmare också. Skål. En 4. Tja. Tack Grell. Kul upplevelse. Thank you.